Gunnel, vad kan du berätta om dejten? Han har kjol med knästrumpor. Men han var trevlig och ordentlig, ren och hel. Ute på campingen är frågan om Maritas dejt också kommer sluta med flaggan i topp. Vilket tid han kommer då? Nu kommer han. Här kommer Lasse. Ja, hej. Hej, tjena. Välkommen. Åh, tack, jag hittade er i alla fall. Ja, hej. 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 Gunnel. Oj, oj, oj. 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 Så, ja. Jag hoppas att något ska smaka. Oh, vad gott. Ja, hoppas vi får en trevlig syn tillsammans. Ja, det hoppas jag verkligen. Jo, jag körde igång växthuset hemma. Men det kan vara roligt det, ja. Ja. Då får man testa sig fram. Ja. Du, jag tänkte visa dig en sak och så vill jag ha din åsikt. Jaha. Vad tycker du om denna? Den passar dig. Man kan väl vara utan BH, man kan väl ha, man kan ha det utan på ett linne. Ja då. Men nu duger väl då? Jajamän. Den här? Ja, leopard. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Mm. Man kan väl vara utan BH. Ja. Sen tyckte jag de här var lite häftiga. De är fin. De är inte till dig, ja. Jo. Mm. Och så något små ut bara. Ja, men det ska vi testa ikväll, du står. Drick ur det, sen får du hoppa in. Sen ska Lasse och jag gå själv. Tack för idag. Ja. Sov gott nu. Ja, tack. Ja. Hej då, hej då. Hej då. Det gick fort. Ja. Ibland går det fort, så. Skål. Skål, skål. Mm. Nej, men det var roligt att träffa dig. Kul att träffa dig också, måste jag säga. Det var ju en kurskoj.